Han kommer! Han kommer! Attackeran! Attackeran! Det här är Mördartaxi AB. Hej YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Som ni ser här, vi jobbar som taxichaufför i Fortnite. Och det blir asroligt, så kolla färdigt på hela videon. Innan vi drar igång, tumma upp videon. Klicka på prenumerera och klicka på ringklockan där nere. Gillar ni det jag gör nu innan det är ny säsong, glöm inte att skriva in Kevster under Support Creator och gör det varannan vecka. Speciellt innan ni köper Battle Pass och allt det där. Det hjälper mig svin mycket. Nu rullar vi videon. Där är taxibil. Nej, den är fast. Piss. Så, då var de borta. Gott folk, tack. Så. Idiotiskt. Okej, vi tar med oss en shotgun. Och så ska vi ta taxibilen. Och sen ska vi stanna och vinka in folk till taxin. Så nu. Tack. Okej, nu gör vi det. Tror du någon vill åka taxi eller? Om du är billig så kommer jag. Kom igen. Helvete vad han vinkar. Kom igen. Kom hit nu då. Tänk så kommer de och låter mig köra. Det kan bli askul. Jag hade subs på söndagar. Och sen hade jag de som förlorar. Kom hit. Jag har inte dissat dig så hårt. Kom igen. Kom igen. Kör inte på mig. Vad är det du pratar om, Svenbert? Va? När du vinkar så vinkar han lika mycket med den andra handen. Vänta. Skjutsa ut i zonen. Det här kommer bli mycket svårare än bensinmack. Jag får inga kunder än alltså. Inte än. Han är nog rolig på fest. Jag försöker bara vara taxi. Du skulle låtit mig köra dig med taxi. Din dum jävel. Kom igen. Du behöver inte skjuta mig. Hej Kajsa. Du behöver inte skjuta mig. Han kommer. Han kommer. Han hoppar in. Nej. Skjut mig inte. Så ja.
Skjut med det. Hej. Taxi nummer ett. Vad ska han betala oss då? Så jävla bra. Vad ska vi släppa av han då? Hejdå. Vi ska döda han snart. Så ja, första taxi är avklarad. En ny taxibil. Kung. Åh jävlar! Ska vi döda han? Ska vi döda han? Han är så förbannad nu! Han är så lack nu! Han är sämst aim! Oj! Oj! Han har sämst aim! Han har sämst aim! Jag försöker ge dig gratis taxi, din dumme jävel! Kom hit nu då! Kan du sluta? Jag försöker ge dig taxi! Jag kommer trilla ner nu! Att vinner jag fan att ingen vill boka taxi! Attans. Vi ska bara döda alla sen så vi tar taxi. Ingen aning vilket vi är. Jag ser ju inte det ens. Oj. Ägg. Oh! Åh, det är gött! Ah!
Så ja. Nu måste vi fixa så vår HP. Sen ska vi försöka. Sen ska vi vara taxichaufför igen. Så ja. Så. Nu ska vi fixa HP och sen taxichaufför. Nej! Ditt lille as! Åh! Jag ska ju bara skjutsa dig, din jävla stjärtjärna! YouTube! Jävla stjärtboll! Det gör du inte, Linnell. Skolan för gaming, men du ska inte skolka. Nej, fan, vilken jävla fegis! Det var ingen taxibil där. Du träffade ett skott! Han missade varenda pickaxe, jävla sköning. Jävla sköning. Några sekunder bara, all right, YouTube! Enkelt. Enkelt, YouTube! Nu ska vi hitta taxi, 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 Jönköping. Kom hit! Kom hit! Kom hit! Så ja! Två gånger! Woo! Vad ska vi köra han? Vad ska vi köra han? Kom igen nu! Nu kör han! In i mål! Så ja! Så ja! Så ja, kom igen. Vi måste släppa av han här. Vi kommer släppa av han här så vi inte blir bannade. Kom igen. Så jävla bra, nu kör vi. Jävla kung. Åh, så ja. Så jävla bra. Åh, nu måste vi gå och tanka. Nu måste vi gå och tanka. Åh, så jävla gött, nu måste vi gå och tanka. Åh, vi fick lite kills också. Nej, bra. Åh, tack så mycket för Kevster. Jajamän. Nej, din tråkige! Pasito, pasito. La vera vi en. Woo! Så ja. Åh, den laddar så segt. Alltså den laddar så fruktansvärt segt den här shotgunen. Åh fan.
Ah, okej. Okay. Fan. Fan. Vi måste hitta en taxibil. Varför kom han och pushade mig? Vad var det där? På riktigt, var det där jävla konstig push eller chatten? Fan, var kommer alla ifrån? Hoppa in i min bil. Det här är mördartaxi AB. Mördartaxi. Åh. Ja. Nej, jag hoppar in nu. Hoppa in! Vi måste dra! Så jävla rolig! Tror du han är träffad, chatten? Ska vi döda han? Mördartaxi AB! Ska vi se. Jag svarar dig strax, Empa. Du får skriva igen strax, okej? Okay? Oj. Mördar taxi AB. Sorry, jag var tvungen att döda annars. Nej. Oh, så fett. Det var inte teaming alls, jag ville bara döda första killen först. Eller ja, den andra killen först. Det här blir en asbra slutmatch på den här videon alltså. All right, ska vi vinna nu sista gamet i Youtube eller? Jobba som taxichaufför i Fortnite. Alltså, jobbar som taxichaufför. Så jävla kung.
Oh my god. Vi ska släppa av han här framme nu. Vi ska bara kina i zonen. Nej, nej! Varför gör du så för? Ni har skjutsat hela YouTube! Varför gör han så för? Vilken jävla idiot! Han betalat ens! Om ni tittar så här långt, tumma upp videon om ni hade roligt och tyckte det var skoj. Klicka på prenumerera där borta och klicka på en annan video där uppe när vi jobbar på en Mac. Fan vad gött alltså, glöm inte att prenumerera, det är viktigt. Fan! Varför dödade han?